välkomna till dagens vad gjorde du? Hallå. Jag är här idag med min kära mammis. Mammis. Jag hade tänkt att köra igång en ny serie här på min kanal som jag kallar för Murderous Stylar, där jag kommer träffa en person som jag kommer göra om till min stil. Så du är mitt första offer. Yeah. Hur känns det? Jag är lite nervös faktiskt. Ja. Ja. Det blir spännande att se dig som mig. Ja, ja. Jag får se om vi blir lika då kanske. Ja. Ja. Vi kör igång. Yes. Det här är första gången jag någonsin sminkar någon dessutom. Ja. Jag använder alltid fingrar när jag placerar min foundation. Uh-oh. Du använder väl inte ens foundation? Ibland när jag ska gå ut. Nu kommer du bli så här härligt blek och fin. Mm. Jag som alltid brukar vara brunare än dig. Ja. Kan man inte ha en svamp egentligen om man ska sätta på sånt här? Man kan använda svamp eller pensel, men jag tycker det blir mycket finare när det är med händerna. Nu tar jag i lite för du är min mamma. Jag som tänkte ha på concealer på dig sen, men du har ju inte ens mörkare in i den här. Och sen så är det pannan kvar. Mm. Räcker den här? Ja. Men det ser ut som ett spöke. Att ens vågar ge dig på det här. Vad gör man inte för sina barn? Blir det någon blekare tro? Ja, så om du syns i kameran. Oj, kanske? Ja. Det syns va? Ja. Nästa steg så brukar jag ha på concealer och täcka alla finnar och sånt. Men du har ju typ ingenting. Jag lägger lite under ögonen ändå. Mm. Ska jag gå och handla sen? Då kanske du får sminka om dig. Och det är så läskigt att komma nära ögonen. Mm. Ja, jag ska ju inte bli make-up-artist i alla fall. Kan jag ju säga redan nu. Nu ska vi sätta allting setting på. Så att det sätta sig och håller hela dagen, fast det ska jag inte tvätta bort sen. Men jag kör ju som sagt min rutin här. Så där, och så går vi vidare till den här. Sen så ska vi pudra resten av ansiktet. Du kan blunda så att du inte flyger i ögonen på dig. Jag skrattar. Ja, det ser ju allt för roligt ut. Det blir väl snyggt? Nej, det är bättre. Nu ska vi köra på lite contour-grejer. Kan man bli lite smalare då? Jo, det kan man, men jag kan ju inte contour. Nej. Så jag vet bara hur jag ska göra med mitt ansikte som är... Ja, vad, hur du är mer ovalt och lite mer runt. Precis, så jag vet inte hur man gör när man är rund. Jag kanske gör det ännu rundare nu. Och då på dig glitterörhängena. Mm. Vi fick i... Kalender. Gud, jag önskar att jag kunde lite mer om smink och visste att nu gör vi så här för att göra det här och det här. Spännande. Sen så har jag på lite blush. Blush. Men det gillar jag. Den här är rosa, den matchar din tröja. Gud, vad ljusrosa den blev på dig. På mig blir den typ så här lite mörk rödrosa. Konstigt. Eller så är det bara för att du har rosa på dig så att det matchar så himla mycket. Precis. Nu sitter det säkert make-up-artister och kollar på det här och bara herregud, vad håller hon på med? Jag håller med, jag har faktiskt ingen aning. Jag gör bara som jag brukar göra på mig själv. Här har vi lite highlights för att få lite bling-bling på kindbenen. Mm-hmm. Käkbenen, nej, kindbenen heter det. Och så får jag lösa ögonfransar sen. Ja, och det har jag ju, alltså jag tycker det är svårt att sätta på mig själv. Mm. Kanske är det lättare på andra. Nu ögonbrynen! Det här ska bli kul att se. Jag brukar vara dålig på att sminka ögonbrynen. Ja, men jag hatar att sminka ögonbrynen. Jag tycker det är så tråkigt. Men just det, jag är ju vänsterhänt. Jag måste sätta mig såhär. Men gud, hur ska man... Eller vänta, gör jag med... Alltså jag sminkar ju mig med båda händerna. Men gud. Ja, du passar inte i såna dampbryn, kan jag säga. Jag är inte det. Inga moabryn på dig, inte. Det får vara sådär. Åh, herregud, du ser inte ut som min mamma längre. Okej, nu ska vi ha en på en ögonskuggsprimer. Primer. Så att ögonskuggan sitter. Sen så ska jag använda en svart ögonskugga från Kat Von D. Mm-hmm. Du vet väl vem det är? Ja. Nu kommer det svåra här. Jag har aldrig... Alltså det andra var väl ändå rätt lätt, men hur ska jag sudda ut allt det här? Jag brukar aldrig använda svart ögonskugga. Nej, jag har aldrig någonsin sett dig använda svart. Jag är på hela ögonlocket. Kolla på mig. Jag har ju svart överallt. Jag
kommer jag till nästa öga. Mm. Gud vad svårt det är att sminka någon annan, men jag måste ta andra också. Ja, ska det bli lika på bägge sidorna också? Ja. Mm. Ska jag försöka sudda ut lite grann? Ja, det värsta är att jag ser ju ingenting, det står lampa i vägen. Jag ser inte ens hur det ser ut. Det är bra för att kanske sminka mig till nyårsafton. Jag kan säga det här är inte bra. Det är så svårt, jag fattar inte hur de håller någon så här på. Ja, jag tror inte de sitter med benen. Benen? Ja, det tror inte jag heller. Alltså det här är ju så svårt. Jag vet inte heller vilken hand det är jag sminkar med. Nej, jag tar läpparna först då. Mm. Det blir lättast för jag kommer... Åh, gud! Jag har nästan ångest inför lösögonfransarna. Ja. Kan du... Hur gör man sånt här? Testa igen bara. Ja, mm. Så där får det bli. Har du någonsin haft lösögonfransar på dig? Någon gång bara. Alltså i början så tycker jag, det känns ju sjukt obehagligt. Det känns ju som att det tynger ner ögonlocket hela tiden. Jag tycker det känns tungt redan nu. Ja. Ja, vänta bara. Vi ser här. Det kanske är lättare att ta med fingrarna. Ja, men det där blev ju bra. Mm. Det känns som att det inte är fast i innebrå. Eller att den är för lång. Det är ju inte världens bästa sminkvideo det här. Det är ju meningen att du mer ska se ut som jag. Ja. Inte att det ska vara perfekt. Nästa frans. Away of flygplan. Du, luftens hjärta hela dagen. Är bara flygplan. Okej, ska jag titta lite då. Alltså det här limmet. Det är så jäkla svårt för att torka så himla fort. Alltså jag ska inte göra sånt här. Det blir så fult. Det känns jättekonstigt. Jag ska bara på lite mascara, sen ska jag på min peruka. Sen är vi klara. Ja. Ja. Jag skrattar. Åh, gud. Och så underfrans. Har du underfrans här? Ja. Gud, de syns inte. Jag känner hur nära jag kommer. Du har väldigt fin ögonfärg. Ja, jag har aldrig kommit en ögon så här nära, tror jag. Ja, grågröna. Grågröna? Ja, på min peruka nu då. Bara dra den här över huvudet och sätta som ett halsband liksom. Då förstör jag ju allting. Ja, men du får inte, ja, du får ju inte dra i precis sådär. Okay. Så ut med håret. Den här tjocka kanten ska vara underst. Mm. Där. Och sen drar vi upp. Oh, det känns som hela sminket. Där sätter vi hårlinjen. Mm. Och sen så drar du det andra nätet där uppe. Ja. Dra bara rakt upp. Så. Så. Åh oh, nej gud. Alltså där skulle du se ut utan hår. Åh oh, fy. Det ser ut som Christer Lindberg när han... Det är så ordning. Ja. Den här gången tänkte vi att vi kör på en lila peruk. Beautiful. Sätter två fingrar fram och handen bak. Och så sätter liksom dra på dig. Så. Nu får du justera till den lite. Justerar vi till den. Oh my god. Jäklar. Oh shit. Nu. Oh my god. Mamma, det här. Du är helt, någon helt annan människa. Men gud. Ja, mamma, sista... med smink och hår. Ja, på med den svarta tröjan så är vi klara sen. Mm. Alltså kolla. Gud, är vi... jag ser inte om vi är så lika i ansiktet härifrån. Men nej, jag men tycker i stilen ändå... Ja, jag tycker ändå. Kanske. Hjälp. Mm. Vad läskigt. Sätter vi på mössan också. Se om hur lika vi blir. Mm. Ska inte ha en katt som killen ut. Det här blev ju avsnitt ju. På långt håll, jag som har så dålig syn. Ja. Det ser ut som att jag sitter med mig själv. Ja. Oh my god! Vad coolt! Jag tycker det blev jättebra. True. Gud vad läskigt. Vill du, ska vi ta fram och se så du får kolla i spegeln hur det ser ut? Jag fattar att jag inte ser ut som mig själv. Det gör jag nej! Inte. Och kom ihåg nu, de här lamporna gör ju som sagt att man ser varenda liten por. Typ. Ja, vad fint. Men, ett, två, tre. Ja, men jag kanske går så här på stan. Jag tycker det var skitcoolt. Mm. Nu ser vi äntligen ut som mor och dotter. Hallå! Hallå! Ska jag också testa att dra på mig en rosa peruk då, så vi båda har peruker. Mm. Och så vill jag ha kattmössa.
kattmössa. Okej, vi testar. Ja. Åh, vad sjukt. Nu ser vi ju typ jättelikadana ut. Ja, faktiskt. Gud, vad sjukt. Det är så ovanligt att se dig så här. Det är ja, men jag med. Ja. Nej, så mycket brukar nog inte sminka mig. Men, åh, jag vill nästan att du ska färga. Du kanske ska färga lite ljusrosa. Ja, men den här färgen ska jag kunna tänka mig. Ja. Det var lite kul. Ja. Det känns som att jag sitter här med en tvilling. Alltså typ ett syskon eller någonting. En äldre syster, va? Ja. Ja, men det här var jättekul. Ja. Tack för att du ville ställa upp på den här idén. Varsågod, får vi se om jag får ångra det sen. Ja. Tyckte ni att den här videon var kul så klicka gärna på tummen upp. Och är ni inte en del av Murders Army så får ni jättegärna prenumerera här nedanför. Vad ska man göra, mamma? De ska... prenumerera. Yes! Ja! Du kanske också ska starta en YouTube-kanal. Ja, absolut. Det finns jättemånga så här svenska YouTubers som har sina mammor som har egna kanaler. Vad heter jag då? Mamma Murders. Ja, Mamma Murders. Ny YouTube-kanal, Mamma Murders. Alla går in och följer. Vi ses igen imorgon. Bye bye! Bye bye! 1, 2, 3. Nej. Jag brukar göra så här. Hello. Okej. 1, 2, 3. Hello.